Det här är Malcolms hus på landet. Hit åker han ofta med sin mamma och pappa nu när det är vår. Malcolm och Gunilla är nere vid pumpen och hämtar vatten. Gunilla är Malcolms mamma. Det är tungt för Malcolm att pumpa. Han är bara 4 år. Vad är det för en fågel som låter som en speldosa nästan? Det är staren som sjunger sin vårsång. Lyssna. Det är starens varningsrop. Det ska han bo hos oss. Staren har varit i de varmare länderna hela vintern. Men på våren längtar fåglarna tillbaka till sina gamla boställen där de föddes. Staren härmar alla möjliga fåglar som den har träffat under sin långa resa. Flugsnapparen har kommit tillbaka ända från Afrika. Där har den bott bland zebror och elefanter i vinter. Men nu ska den lägga ägg och föda upp ungar här i Sverige. Hoppas den tänker flytta in i Malcolms holk. Malcolm har inga barn att leka med på landet. Men han har många vänner ändå. Hans bästa vän är igelkotten. Den kan han komma nära, för den springer inte och gömmer sig så snabbt. Den har ju flera tusen taggar att skydda sig med. Under huset bor en liten mus, fast den springer och gömmer sig vid minsta ljud. Du kan gräva där. Här blir det bra. En dag sår Malcolm och Gunilla blomfrön. De ser ut som igelkottar. Fröna är ömtåliga. De behöver skydd av jorden och så behöver de sol och vatten för att växa. De kommer inte bli färdiga blommor förrän i sommar.
Fast säljen blommar redan. Säljbusken är viktig för den ger honung åt humlor och fjärilar som kommer fram tidigt på våren. Säljen kan blomma tidigare än alla andra blommor. För videkissarna är som ett slags växthus. De håller kvar solens värme mellan alla sina silkeshår. En enda videkisse kan ge citronfjärilen så mycket honung så den orkar flyga i flera timmar. Det är med sin sugsnabel som citronfjärilen kan komma åt honung djupt ner i blommorna. När fjärilen inte använder sugsnabeln rullar den ihop den. Den luktar och känner sig för med antennerna. Myrorna kommer också fram tidigt på våren när solen börjar värma. De har sovit tillsammans djupt nere i stacken hela vintern. Men nu börjar de arbeta. Lasse har hittat en tusenfoting som också har pignat till av solen. Ser du fötterna? Massor med ben. Ser du ögonen då? Mm. Antenner har du också. Försiktigt, försiktigt. Han får bara hålla dem försiktigt. Ja, just det. Var tror du han ska vara någonstans? Kanske in där. Bland alla springorna. Ska vi titta nu då? Då måste man vända den ibland. Malcolm har ett vårakvarium också. Där nere på ytan nu. De är jätterädda av sig faktiskt. I det finns inte fiskar utan smådjur som Malcolm har fått vara med och hämta i sjön. Ser du dagstjärnans larm, Malcolm? Ja. Snart kan den krypa upp till ytan och förvandla sig till en slända. Ja. Sitter de på posthornsnäckan. Titta, Marco. Det är ju en som har kläckts. Kan flyga då? Ja. Här är sjön där alla de små vattendjuren finns. Nu ska Malcolm och Gunilla hämta grodyngel. Vi fiskar upp lite grodyngel. Inte en grodyngel! Ser vad många. Vet att en enda grodmamma kan lägga 4000 ägg. Jo, 4000. Jättemånga grodyngel där i. Två var det.
för att få det. Och snart ska de bli... Snart blir det massor grodor av dem. Ja, då ska vi släppa ut dem. Mm. Mm. Ska vi hälla i grodyngren nu? Det gör vi. Titta. Och pinnet ska vi hälla i. Ser du dem på botten nu? Ja. De är ju smasken, Malcolm. Titta nu, nu går den ut och går. På stenen. Den har byggt ett hus omkring sig. Vad tror du den ska bli? Jag vet inte. Nattslända. Nattslända. Inne i huset har de väggar av silke. Har de silke? Det är en virvelbagge med luftbubbla. En till virvelbagge med luftbubbla. Nu har det hämtat upp i ytan. Ser virvelbaggarna skuggor på botten? Ja. Vad ska vi ha pinnen till då? Som man kan göra så med. Då finns det ändå bra. Man kan göra så. Sista april får Malcolm vara med och tända vårbrasa. Nästa dag går Malcolm och Gunilla på skogspromenad. Titta en liten tupp. Ta den inte. Den är så fin där den står. Vet du, vitsipporna blommar innan löven slår ut på träden. Så vänder de sig mot solen hela tiden. Rör inte Malcolm, det är en huggorm. Huggormarna har sovit tillsammans i vinter. Det här är en ljus och en mörk huggorm som just har vaknat och ligger och värmer sig i solen.
De är giftiga. Men de biter inte människor, bara man inte trampar på dem eller retar dem. Ormarna är väldigt känsliga djur. De märker på långt håll om en människa närmar sig. Med tungan luktar de. Man ska inte döda ormar, för de är också nyttiga djur i naturen. Fast Malcolm har blivit lite rädd och vill att Gunilla ska bära honom. De ska gå till Lasse. Han är nere vid bäcken och bygger ett vattenfall. Lasse har dämt upp bäcken med jord och stenar. Under stenarna har han en tunnel som vattnet kan rinna igenom. När vattnet sugs ner i tunneln blir det en virvel som drar med sig löv. Man kan öppna och stänga tunneln med en lucka. Nu stängde Lasse till. Då slutar vattnet rinna. Men nu tog han bort luckan igen. Några dagar senare gör Malcolm och Lasse ett vattenhjul. Först snickrar de ihop fyra brädor till ett kors. Sen sätter de på ett hjul från Malcolms gamla trehjuling. Och så en järnstång genom hålet. Och sen sätter de hjulet i bäcken. Då börjar det snurra när man drar bort luckan. Lite längre ut mot sjön finns en stor sten där Malcolm brukar sitta och titta. En dag får han se ett doppingbo inne i vassen. Doppingen städar i sitt bo och vänder på äggen så att de blir lika varma överallt. Hannen och honan turas om att ruva. De ruvar sina ägg i 3 veckor. När de kläcks är det nästan sommar. Uppe vid huset har flugsnappan också lagt ägg. Honan är inne i boet och hannen sitter utanför och sjunger. Nu börjar löven slå ut och björken har fått långa gula hängen som sprider ståndarmjöl i vinden. I akvariet har det också hänt mycket. Kom Malcolm, får du se. Ser du vad grodyngen har växt? De har fått tjocka magar. Ja, nu kan de simma upp och hämta luft i vattenytan. Och snart får de bak- och framben istället för svansar. Kan de hoppa på land?
Jag ser en som har fått bakben. Ja, om man tittar riktigt nära, då ser jag att de har fått ögon också. Staren har fått ungar i sitt bo på taket. Och nu har hannen och honan bråttom att samla mat. För deras ungar är hungriga jämt. När starens ungar kan flyga, då har alla löv slagit ut. Och då är sommaren här.